Ola fick 999 biljoner på kontot efter miss från Nordea. Sen har jag väl också någon slags nykter sida i mig som säger att jag ju läst den här typen av artiklar tidigare som någon slags vandringssägen. Så jag vill inte påstå att jag var på väg att ta på mig ytterkläderna och gå ut och springa till bankomaten, givet att det var mitt i natten också. Men det var mer en sån där känsla av att det här är ju helt osannolikt att få uppleva. Jag tror nog absolut att det är mer pengar än vad Nordea har att ge bort i alla fall. Men hur skapas pengar egentligen? When a bank extends a loan, it creates money. Let's say that I want to buy a very expensive watch of 100,000 euros and I don't have the money. I can go to a bank and ask for a consumption loan. If they're a good bank, they say no, that we're not going to give you the consumption loan to buy this expensive watch. But if they do give me it, they don't give me a bag of money. They will just take my credit card, my passport, perhaps there will be something done on a computer keyboard, some signatures, that's it, right? I walk away with the watch on my wrist, very happily, supposedly. Now, at this point, money has been created. This money didn't exist this morning when I got up and decided to buy the watch and take out a loan. That's new money, fresh money. That's how banks create money. Banks bring new money into the economy as they make up loans. Therefore, if you expand the stock of money, you also expand the stock of debt. Bankerna styr och reglerar penningmängden genom sin kreditgivning och människor måste därmed rätta sig efter det. Det finns ingen annan möjlighet och det är ett demokratiproblem. Hur går det då till när de elektroniska pengarna, eller krediterna som de också kallas, skapas?